alla mål räknas, och framförallt första målet i din första tävlingsmatch. Det här kommer du minnas länge. Ja, det kommer jag minnas hela livet, förhoppningsvis. Nacho där och lägger in den till Isak, och där kommer 2-0 istället. Isak får bollen. Isak! Sist vi snackade så sa att det var det största jag gjort att skåra mot Barcelona. Och så kommer det här. Ja, det här slår det. Ganska stort faktiskt.